Så idag så blir det en när vi testar och idag ska jag faktiskt prova lite sminkprodukter som jag är så liksom att jag får göra för att jag vill veta hur de håller och lite hur de kommer se ut under dagen. Men så här ser mitt sminkbord ut och jag sitter i köket och kollar på film. Vad gör man inte en fin sommardag? Nej, men det är faktiskt inte så jättevarmt ute, även om det ser liksom soligt ut. Så är det bara 16 grader. I alla fall. Som bas så har jag en BB... Nej. En CC cream från märket La Roche-Posay. Och ja, det är en liten pump då. Och jag vet typ första gången jag provar den här. Nej, andra gången. Men vi får se hur den blir på. Och den applicerade jag med en typ Beauty Blender. Från Forever 21. Och ja, vad ska jag säga om den? Den var väldigt... fast och ja, jag vet inte riktigt, kanske inte min favorit, men vi får se om den är bra. Sedan så satte jag min foundation med Wet n Wild Mattifying Translucent Powder och jag var lite rädd för att den är väldigt skimrig, så jag, ja, men den blir inte så skimrig på huden faktiskt, så vi får se hur den blir. Ska vi se, det var där, och sen så ska vi ta ögonbrynen. Så använder jag av en trio från Wet n Wild. Och jag använder mig utan ljus, alltså skuggan här i. Eftersom den mörka blir lite för mörk. Sedan så kan vi gå över till blush och contour. Jag går väldigt lätt på contour för att jag har inte så bra koll än. Vilket jag önskar. Men det kommer, man får öva. Men här i alla fall rouge trio är det inte. Det är fyra stycken rouge från Elf. De är så himla fina och jag har använt mig utav det idag. Sedan är det kontorpaletten då och där använder jag mig utav kontorfärgen och bronsfärgen. Och det är så smart att man kan poppa ur dem ur förpackningen och göra sin lilla egen palett där när man ska ut och resa eller så. Sedan så kan vi ta concealer och då använder jag mig utav ett nytt märke som jag fick igår av Coco Panda. Och det heter Bronx. Jag vet inte riktigt hur man uttalar det. I alla fall, den kändes väldigt bra. Kvaliteten kändes otroligt bra. Jag vet inte, jag har inte hört så mycket om det här märket innan. Så jag har ingen aning om det är bra eller om det är populärt eller ja, etc. I alla fall så ska jag testa det nu. Och klockan är 10 nu, så ni vet. Och sedan så har vi en läpppenna från märket Rimmel London. Och detta är färgen Mauve Shimmer, tror jag. Mauve Shimmer. Och det är en jättefin matt läpppenna och det är nummer 600. Så den ska jag också testa ut. Och sedan så har vi en highlighter från Wet n Wild. Och där har jag bara använt de två färgerna i mitten eftersom jag tycker det ger en mer naturlig look. Och de två är lite mer skimliga. De kan vara till fest om man tycker det. Sedan till ögonen och det sista så jag använder mig ut av en färg faktiskt bara. Eftersom jag tyckte att det räckte med rouge och läppar och ögonbryn. Så jag skulle ha det lite neutralt, men lite mer naturligt. Och då använder vi bara utav den guldbronsiga färgen där. Och den kommer från Forever 21 då. Och så här är resultatet. Jag hoppas att jag syns hyfsat bra. I alla fall så ska jag spela in lite videos nu. Jag ska fixa lite mat. Jag ska ta på mig något annat som inte är mjukiskläder. Bädda sängen, lite sådana tråkiga saker. Så hörs vi om några timmar. Hej, nu är jag tillbaka. Och så här ser sminket ut efter 4 timmar. Och jag har nyligen ätit så mitt läppstift har nog på och av tyvärr. Men jag tycker allt annat ser bra ut. Jag brukar vara fet om hyn. Men det känns inte alls med denna CC-creamen. Så vi kikar in sen innan jag ska träna. För då ska jag ta av sminket. Så detta kommer nog vara på tills kanske klockan 5 eller någonting. Så då har jag väl varit på i 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5. 7 timmar. Så jag tror att det är en rättvis bedömning på hur dessa produkterna har fungerat. Men vi hörs klockan 5. Så nu är klockan 5 och jag ska ta min sminket. Och för er som undrar så tar jag bara helt vanliga ICA Basic borttabletter. Men ja, jag tycker det har hållit bra. Får jag säga, ögonbrynen sitter ju där de ska vara. Rouget är kvar, concealer är ändå fysat bra. Jag har inte så mycket att klaga på faktiskt.
Det var helt enkelt bra. Och jag har inte blivit fet heller. Det är väldigt konstigt. För jag har så himla fet hy så att det brukar liksom bara rinna av mig. Men det har hållit sig och jag är supernöjd. Jag kommer nog skriva ett litet inlägg på det. Om det på min blogg. Så ni kan kolla in där lite mer ingående vad jag tycker om produkterna. Om jag skulle rekommendera dem. Lite vad de kostar. Var ni kan hitta dem och så. Men ja. Det enda som har försvunnit är mina läppar. Men det var, gick ju efter maten. Och det var efter cirka 4 timmar tror jag. Men ni får ha det så bra och glöm inte att gilla och prenumerera om ni vill se mer av mina videos.